Hvordan fungerer det her nå? Hva skal vi snakke om? Hur går det för dig? Alltså det føles meningslöst selvfølgelig, men ikke noe verre enn det. Att vara här. Allt? Gnäll. Vad då? Du bär på en förutfattad mening att världen skulle vara skyldig dig någonting och att det inte har infriats. Vad fan man ger det? Ja men lyssna på dig själv då. Det känns meningslöst. Vems jävla jobb är det att ge ditt liv en mening då? Antingen för att göra det bästa du kan av ditt liv. Eller ta konsekvenserna av ditt gnäll och gå och ta livet av dig. Dessutom är du en av de lyckligaste människorna i den här världen. Vit man. Över genomsnittet intelligent. Född i världens rikaste land. De flesta människors livsöden avgörs i vilken säng de är födda i. Och 99% av alla sängar är värre än där du såg dagens ljus. Du har alla möjligheter och så ligger du här. Sluta för fan att tycka synd om dig själv. Du är en av de lyckligaste jävlarna jag har sett.